Men jag måste nog varna dig att Lisbeth är en lite speciell flicka. Men missbedöm henne inte. Hon är vår absolut bästa resurser. Vad kan du berätta för mig om Blomqvist? Mikael Blomqvist, även känd som Kalle Blomqvist. Ett smeknamn han fick efter att ha klarat upp några bankrån på 80-talet. Sen dess har han varit en offentlig person utan någon större hemlighet. Ja, du känner inte min familj. Du vet inte vad de är i stånd till. En av de där personerna tog livet av vargen. Du ska jobba för storkapitalet nu då. Vem är du? Jag behöver din hjälp. Du jobbar som en professionell hacker. Hur mycket vet du om det som jag arbetar med nu? 40-årigt mord på en 16-årig flicka. Om det blir minsta problem med dig, Lisbeth, så ska jag se till att du blir inspärrad resten av livet. För jag vet allt om dina psykiska problem och din våldsamma bakgrund. Men det finns inget att hämta här. Det finns inget svar. Alla har hemlighet. Du gör bara ont värre genom att komma hit med din lilla hora. Vilka är misstänkta? Ingen. Alla. Du vet allt om mig. Jag vet inte ett skit om det. Det är så det är.